Ja, så var det dags igen. Jag har fått besök av Tundrans bröder. De har kanske inte hört talas om tidigare, men de reser faktiskt varje år när drivisen går till över den sibiriska tundran. Så transporterar de sig vidare för att hämta den magiska drycken som de har med sig där. Och jag vet inte riktigt vad det innehåller, men den luktar lite konstigt, så jag står helst över. Men innan vi går vidare så tänkte jag att vi måste ha ett ämne. Och jag har faktiskt legat hemma och varit här förkyld. Jag har varit alldeles tät i näsan och ögonen har varit torra och allting, vet du. Ja, jag vet hur det är, en riktig manlig förkylning. Ja, en sån där riktig manlig förkylning var det alltså. Och då tänkte jag, vem kommer med massa tips? Jo, Ernst. Ernst, han kommer alltid med tips. Även i jul och sommar. Och han är alltid. Så jag satte faktiskt på tvn och tittade på Ernst. Där han började med att ta av sig skorna och strumporna för att få in den rätta känslan. Och jag gjorde detta, vet du. Och trot eller ej, men helt plötsligt så släppte det i näsan. Ögonen började rinna. Och ja, helt plötsligt så kände jag att hela förkylningen släppte. Så det är inte bara skit med Ernst alltså. Det finns vissa bra grejer också. Men nu ska vi strunta i det. Nu ska vi ta en liten låt. Så länge grabbarna klarar att sitta uppe bak där så tänkte jag att det bästa vi kör igång nu. Moskvatschi, vill du starta upp eller? Ja, så jag önskar mig vara. Ja. Mo. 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 Idiota. En liten gula lapp långt ner i mitt portmonnä. Och vad var det för namn där jag fick det? Jo, det stod där Lisbeth Karlberg Hallen 3. Från Skoahallen, och minns jag vem du är. Var en öll i koppan, den satte sina på. Och Karlstad stod där runt. Fick jag ditt namn och dina träs och en kyss och lång. Thank you! Singling! Oh, my God.